Och vad härligt, hörni! Förstår ni hur jag känner mig nu? Ja. Ni som känner mig, ja, det gör ni. Det här är mitt livs största grej. Det kan jag ju tala om för så här på en gång. Killar som har kört med Elvis. Eller inte med Elvis, med hans musik kan man väl säga. Ja, det är fantastiskt. Och så mycket folk. Och så härliga människor. Så det här är inte sant. Nu ska vi inte snacka bort kvällen. Nu, let's go on rocking. Okej, jag ska säga till. Thank you.